morgon. Det är torsdag morgon och vi är på väg från detta till detta. Då är man framme på Kreta och det är fredag. Det är ett fantastiskt dag. Fint väder och god mat och relaxing till 110%. Det här kan man väl inte motstå med sån här vacker utsikt. Söndag morgon och fint väder idag, inte ett moln på himlen, kanske lite där borta. Vårt hotell är i bakgrunden, de har inte städat, hunnit städa nu på morgonen, men de kommer nog städa upp under dagen. Så, peace! Normal temperature, please proceed. Normal temperature.